Välkommen till Elitloppet. Decision Maker. Decision Maker är det som äntrar upploppet. Först får en längd till och med. Ett Decision Maker. Vad bra hon är. Har varit hela vintern och det fortsätter in på våren. Ett Decision Maker. Ut ur den sista kurvan kommer 8 Decision Maker. Allt hjälp med längden till godo. 8 Decision Maker, allt hjälp med övertag. 3 Delicious Gar går starkt i spurten. Men kan ju aldrig riktigt koppla grepp. Hon är full av spring i benen. Nummer 8 Decision Maker. Tjejen som aldrig tappar form.